Barak, mon namn är Anna Maria Nilsson, mon är Goda alla med Oivie Vartuesne. Jag hälsar er just nu på umesamiska. Jag heter Lena Maria Nilsson och jag är biträdande föreståndare vid Vartue Centrum för samisk forskning vid Umeå universitet. Och Umeå universitet är ett arktiskt universitet på traditionell samisk mark. Innan vårt universitet fanns här så passerade renskötare från Rans sameby över campusområdet på väg till sina vinterbeten på lavrika tallhedar öster om universitetet. Och genom att börja med att fastslå detta så visar jag respekt för de generationer som funnits före oss och för de som ska komma efter oss. Jag ska prata om de traditionella livsmedelssystemen i Arktis, och jag hoppade faktiskt till igår när jag satte mig ner och i sista minuten gjorde klart PowerPoint-presentationen, för det jag framförallt har forskat om, det är mat. Jag är nutritionsepidemiolog, jag forskar om protein, mineral, kolhydrater, fett, vitamin, vad vi äter, vad vi dricker, vad vi blir sjuka av och vad vi dör i. Och sedan genom de arktiska samarbetena som Umeå universitet är inblandad i så har jag drivit mer i riktningen att ja, men vi måste äta överhuvudtaget. Annars har det ingen mening hur proportionerna är. Vi behöver en strategi för hållbar livsmedelsförsörjning. Och jag ser, kan man där. Om man ser då urfolken i arktisk livsmedelssystemen, så ser de ju självklart väldigt olika ut i olika sammanhang. Den här kartan visar språkområden i cirkumpolärområdet och uralska familjen och finsk-ugriska gruppen. Det är där hör samer, neneter, komer, shantifolk och sen andra. Vi behöver inte titta på detaljerna, men ni ser att det är en del olika färger här, olika språkområden. Och det finns samtidigt vissa saker som är gemensamma i kulturen. Jag la in bilden på lavskrikan, koksiken på efesterbottniska och koksek på samiska. Koksek på nästan vilket språk du än väljer på den högra sidan av det här. Alltså i nordligaste Ryssland, i norra Skandinavien, så heter denna fågel samma. För att det finns gemensamma kulturella band. Det finns renen är en viktig del i livsmedelssystemet över hela området. Men medan man på amerikanska och grönlandssidan framförallt handlat om vilda renar och jakt, men ändå en kultur som är starkt kopplat till ren som livsmedel, så har vi då på och begränsad infrastruktur, mer karaktär av ödebygd, så har vi då som två olika, då har vi mer tamrenskötseln, nordligaste Ryssland och över Skandinavien. Och kring Skandinavien har vi en speciell situation också jämfört med andra delar av Arktisområdet, genom att vi också har infrastruktur på gott och ont välutbyggd. På gott, för det är lätt att ta sig överallt, men på ont också att infrastrukturen i sig är begränsande för livsmedel. Bygg en gruva, bygg ett vindkraftverk och det påverkar livsmedelssystemet, och det är det som gör det så komplicerat. Jag la också en bild på en man som Fritjof Nansen som får symbolisera både den gemensamma erfarenheten bland urfolk i hela det här området av att vara utsatt för kolonialism, men också att kolonialismen har påverkat berättelsen om livsmedel. De gamla från 1800-talet berättelserna om livsmedelssystemen i det här området har ofta en kolonial prägel och också lite macho undertoner. Så
Det mat som man framförallt intresserat sig av att beskriva har kanske varit det speciella. Kanske inte det här är vardagsmaten, mindre romantisk och macho karaktär. Udda delar, udda kroppsdelar som i det traditionella systemet åt man förstås hela djuret, inte som idag bara valda delar. Men också en väldig betoning i beskrivningarna av kött. Att äta olika typer av kött. Och den här presentationen, den bygger delvis på två bokkapitel. Ett som jag publicerade i höstas, där jag reflekterar över den svenska livsmedelsstrategin. Inte som den reflektion som vi hörde nu i början av dagen, utan mer då från mitt näringsperspektiv. Hur ser det egentligen ut om värdet man bedömer inte är det ekonomiska värdet utan näringsvärdet istället? Och så till hösten nu så kommer jag att också beskriva den samiska livsmedelskulturen ännu mer detaljerat när det gäller näringsvärdet. Och några smakprov på det tänkte jag dela, för att det visar också. Det finns ett gemensamt tänk över Arktisområdet. Vi har gemensamma utmaningar och resurser i naturen. Och en gemensam nämnare är också att det är mycket mer i naturen som vi kan äta än vad vi faktiskt stoppar i oss. Så kapitel 1 kan man nästan sammanfatta med den här bilden. Produktionsvärde är inte samma sak som näringsvärde. Många av livsmedelsstrategierna både i Norrbotten och i Västerbotten, när jag granskade dem ur näringsperspektiv, så ser man ju, och även den svenska livsmedelsstrategin från 2017, ett väldigt fokus på att produktionsvärdet på maten ska öka. Men om produktionsvärdet ökar genom förädling, så är det inte säkert att vi får mer näring ur det vi äter. Och jag räknade om livsmedelsstrategierna i Norrbotten och Västerbotten. Och att jag valde de två länen är för att det är de som definieras som arktiska Sverige. Då var det 937 kilokalorier per person och dag. Jag ska inte gå in i detalj på hur jag gjorde, men det här är mellan tummen och pekfingret. Och det är mycket mindre än vad en stillasittande genomstor man behöver för sitt dagliga liv. Mindre än hälften. Om man tittar på livsmedelssystemet före andra världskriget, det samiska livsmedelssystemet, så ser man då att det dominerande inslagen, det var ju då fisk. Det här är inte någon proportionell, att ni ska inte läsa det i ytor, utan det är bara större, mindre, mindre, minst. Inslag av handel har funnits i många, många hundra år, eftersom samer har varit ett nomadiskt folk och har rest mellan olika ställen, och handelskontakter har varit viktiga, men det har varit en mindre del av livsmedelssystemet. Idag ser det ut så här. Fisk har minskat i betydelse väldigt mycket, och kött har ökat i betydelse, och framförallt så är det väldigt mycket mer som vi får från handel av det vi äter. När jag var liten så åt vi renkött som stapelvara hemma. Nu bor jag i Umeå, lever ett stadssameliv och äter renkött mer som en, det lilla extra. Det är inte stapelvaran i mitt livsmedelssystem hemma. Och den utvecklingen är jag inte ensam om att dela. Jag läste nyligen en artikel som visade också bland inuiter på Grönland C-vitaminbehovet. Det är apelsinjuice, importerad apelsinjuice som täcker det idag. Och det finns många koloniala romantiserade beskrivningar av livsmedelssystemen i norr som menar då att när man bara åt den här kötten som kolonial upptäcktsresande beskrev, så fick man i sig C-vitaminerna ändå. Och att bara att man åt köttet rått. Men det är inte sant. För att sanningen är den att
Man måste ha ett livsmedelssystem för bär och växter också. För det är därifrån vi får C-vitaminer. Och det är det, den delen är den riktigt osynliga delen av den traditionella kunskapen som verkligen har fallit i grömska. Det finns väldigt en tiondel av bären i norra Sverige finns det beräkningar. Det utnyttjas och det är 90% av de bär som växer i våra skogar går till spillo varje år. Och det finns en norsk studie som visar att ökat intag av skogsbär skulle öka kostens kvalitet i de nordiska länderna. Det finns också många vilda växter som innehåller näringsrika delar. Och jomo, fjällsyra, ängsyra, den har också varit en viktig C-vitaminkälla i den traditionella livsmedelssystemet. Så hur ökar vi värdet av mat i norra Sverige? Om vi nu bortser från det kommersiella värdet, hur ökar vi värdet? Hur får vi mer kalorier, näringsämnen? Och hur får vi in det i våra livsmedelsstrategier? Jag skrev upp ett citat nu från morgonen här. Mervärde eller mer värde, Sten Rune Lundin, Dalarna. Den sloganen kanske används på ett sätt i Dalarna. Jag vet inte riktigt, det är nästan en fråga jag skulle vilja ha. Men mervärden eller mer värden? Man kan också applicera det på nutrition. Mervärden i nutrition eller mer tomma kalorier skulle man kanske kunna säga. Jag har ett exempel här då på fisk också. Fjällröding säljs i affärerna. Ofta betyder fjällröding att det är en röding som är odlad i fjällen. Vildfångad röding är sällsynt. Och det finns inga livsmedel. Nu i Sverige och i finska livsmedelsdatabasen har jag jämfört näringsinnehållet i vildfångad och odlad. Och det fanns data för lax och för sik. Och man ser väldiga skillnader där. På samma sätt också i kött. Att det traditionella livsmedelssystemet som bygger på att djur får en varierad kost. Det ger också avtryck i näringsvärdena i maten. Här har jag markerat med grönt det som är högst. Och med gult det som är näst högst när man jämför älg, ren, nöt och griskött i de nationella livsmedelsdatabaserna i Sverige och Finland. Det här är från Finland. Och man ser ju tydligt att både älg och ren har högsta värden av mineralvärden. Med mindre fett blir det förstås mindre energivärden naturligt. När det gäller vitaminer så kan man också se ett liknande mönster utom när det gäller de fettlösliga vitaminerna som då förstås finns mer av i ett fetare kött. Och här har jag gjort en liten modell för det rekommenderade dagliga intaget av vitamin B12. Om du ska få i dig den mängden via kött varje dag enligt nordiska näringsrekommendationerna, då räcker det med 32 gram renkött eller älgkött. Men du måste äta 142 gram nötkött om dagen eller 334 gram griskött. Och de europeiska näringsrekommendationerna är det dubbla. Så då måste du äta 668 gram griskött om dagen eller 64 gram ren för att få i dig dagsbehovet av vitamin B12. Det är en vanlig vitamin som veganer och vegetarianer kan behöva kosttillskott av eftersom den är framförallt knuten till animalisk mat. Men det finns självklart också att hitta veganska alternativ till. Så det här är en litet smakprov framförallt då från det kapitel som ska publiceras i höst i boken The Sami Word. Men det viktiga som jag skulle vilja ta med då till de ni som jobbar med livsmedelsstrategier, det är för klimatets skull behöver vi hitta ett nytt livsmedelssystem. Vi behöver ta vara på den lokala kunskapen. Vi behöver äta mindre kött, men då är det ju extra viktigt att vi väljer rätt kött.
Och på bilden här ser ni också rallaros. Det är vårat vilda alternativ också när det gäller om man vill ha veganska proteinkällor. Så har jag hållit min tid? Ja, precis. Tack så jättemycket nu, Lena Maria.